Men jag kom att missa tåget hit igår för det var en olycka i tunnelbanan. Det var en man som hade tappat sin mobil på spåret. Jag gick in för att hämta den och vi går sen. Så jag tänkte bara ge lite tips till alla Malmöbor här. Om ni kommer till Stockholm och tappar er mobil på tunnelbanespåret, gå då inte ner för att hämta den. Och om ni gör det och inte hittar den, så fortsätt inte att leta. Och även om ni gör det och hittar mobilen, stå då inte kvar och uppdatera er Facebook-status. Yes! Hittade precis mobilen! Det var ett litet tips på. Annars, jag har en engelsk flickvän och det är lite kulturkrock. Jag är typisk svensk, gillar att gå i skogen. Hon är typisk engelsk, gillar att dricka 18 öl och kräkas i handväskan. Ja, hon är mycket hårdare än jag. Nu är hon i och för sig grovt kriminell, men även bortsett från det så jag är väldigt mesig faktiskt. Jag vet att det kan vara svårt att tro med tanke på min Hells Angels look, men det har alltid varit det. Hade det svårt att våga inte sova bort av min bästa kompis när jag var liten och så. Just det var i och för sig bra med tanke på min kompis pappa sedan mera dömdes för. Men ändå, jag är feg, jag är ängslig. Jag är typiskt svensk helt enkelt. Vi är ett mesigt folk, så är det faktiskt. Och hur blev vi det, frågar jag mig. Nu ser jag att många här ser och ser, men jag förstår att många i publiken kanske tänker jaha, det är ju sossarnas fel. Och absolut, de har en stor skuld i detta, men det går liksom djupare än så. Det är någonting i den svenska folksjälen som, tänk bara på vilka ordspråk vi har. Bättre än fågel i handen än tid i skogen, man ska bli vid sin läst. En som gapar efter mycket, vi straffar hela stycket. Och min favorit, håll i nu, man med armod botar högmod. Alltså, vad är det? Fattigdom är bra, för det gör en mer ödmjuk. Man bara, det är hemskt det här med Haiti. Ja, fast på andra sidan så har ju Haiti blivit mycket mindre manliga. Armod botar högmod. Det är de här ordspråken, det är det som gör att vi har den här lågkonjunkturen. Det är uppenbart. Tänk om Ingvar Kamprad hade bara, ja, nu säljer jag ju vykort här i Småland i Helmhult. Men jag tänkte, man kunde öppna möbel, var och hus. 16 000 stycken, det är väldigt roligt. Usch Ingvar, fy, man ska bli vid sin läst. Det som gapar efter mycket, usch, ni vet, armod botar högmod. Tänk från honom vykorten. Det är mesigt. Det är ju inte alls så här. De ger inte upp i föran. De kämpar. De slogs mot nazisterna. De stod där på slagfältet med lik omkring sig och bara, what shall we do boys? We shall fight on the beaches. We shall fight on the streets. We shall never surrender. Med den svenska armén bara, tyskarna närmar sig. Norge är ockuperat. Vad ska vi göra, gossar? Bättre fly än illa flykta. Min engelska tjej har flyttat hit nu också, så hon får börja anpassa sig till det här skitlandet. Vi skulle köpa vin förra lördagen när jag kom på att fan, det går ju inte, klockan efter tre, systemet är stängt. Också, ja du sa jag, man måste köpa vin på Systembolaget. Okej, sa hon, men seriöst, nu köper vi lite vin. Så då fick jag förklara att det fanns ingenstans i hela landet som vi kunde köpa vin på vid just den här punkten. Och det har, så här har det alltid varit här i Sovjetunionen. Men, sa jag, jag har en kompis som har lite vin. Fast det är bara det att han bor i västra delen av stan, så vi måste komma på ett sätt att ta oss över muren till den. Seriöst, alltså svensk alkoholpolitik, det går liksom ut på att man ska motverka alkoholism genom att erbjuda jävligt dålig service. Man kan till exempel inte köpa kall öl på systemet. Och jag frågade en gång, men varför inte? Folk vill ju ha sin öl kall. Ja, men vi försöker motverka alkoholism. Ja. Man tror att alkoholisterna bryr sig om ölen. Tror ni verkligen att... Tack. Tror ni verkligen
enligt alkoholisterna kommer jag skrapa ihop tillräckligt pengar för att köpa en öl. Och fram till ölhyllan och bara... ursäkta. Kan jag få den här ölen? Kan jag? Nej, jag har inte kan. Vad är det? Aha. Men det kan inte jag köpa den här. Jag kommer aldrig gå tillbaka hit igen. Fuck it. Det kommer inte hända. Kära Systembolaget, alkoholisterna köar utanför era butiken klockan 10 på morgonen. De har redan öppettider intatuerat på armarna. Alkoholister ser alltid till att få tag på alkohol. Det är det som gör dem till alkoholister, skulle man kunna argumentera. Man är inte alkoholist så att man alltid glömmer att köpa vin. Det är ingen som bara, ja Erik, han är så alkoholiserad. Ni vet, han glömmer alltid att köpa vin. Det är inte så. Nej, fy fan vad jag hatar det här landet. Varför flyttade jag tillbaka? Frågar jag mig själv varje morgon när jag står där i kön till systemet. Tack så jättemycket, jag heter Erik Gottfrid.